Då så, varmt välkomna hit. Anna heter jag och jag är verksamhetsledare för Morforum som är Forums seminarieverksamhet. Forum, ideella organisationer med social inriktning. Vi vill främja och stärka förutsättningar för civilsamhället, folkrörelserna och det gäller förstås även på nätet där vi ligger lite efter utvecklingen i förhållande till exempel företagen och så. Så där har vi ett stort jobb att göra för demokratisering och där behöver vi kliva upp ett steg och det är därför som vi arrangerar den här halvdagen idag. Den här halvdagen bygger på ett annat seminarium vi hade om civilsamhällets nya ledare online som ni fick ut en länk igår med mejlet som ni gärna får kolla på för er som inte var där. Var det någon som var på det seminariet? Räck upp en hand. Ja, men några stycken i alla fall. Vi gör det här seminariet idag tillsammans med TechSoup och Internetstiftelsen. Och vi får vara här i deras lokal GoToTen som är helt ny och inte riktigt har satt rutiner och sådär. Men den här lokalen får man alltså låna om man gör event som passar in i deras profil. Men det kan Kristina säga lite mer om alldeles snart. Vi webbsänder också den här första delen av seminariet, så ifall ni vill snacka så måste ni ta med den här så att det hörs även på webbsändningen. Så jag tänkte att jag skulle lämna över ordet lite till Samuel som är med och ska hjälpa mig att moderera. Samuel som nu kommer från Ungdomens nykterhetsförbund också, men som alldeles nyss har jobbat på TechSoup. Välkommen hit, skulle jag säga. Tack så mycket. Vad roligt att se allihopa och tack att vi kan vara tillsammans med Internetstiftelsen här. Jag jobbar ju på TechSoup tidigare och med det eminenta gänget som sitter här. Och det TechSoup gör är att digitalisera civilsamhället i form av att erbjuda digitala tjänster och programvara och utbildningar i olika format. Och det här var väldigt intressant. När vi var på det här seminariet, jag fortfarande jobbar på TechSoup, så dök det upp lite frågor kring så här, hur formar civilsamhället liksom samhällskontraktet online och vi hade inte utrymme till att ha tid att prata om det. Så då satsade vi på den här halvdagen. Och syftet med det här är lite grann att få civilsamhällets input, alltså er input på hur ska vi jobba med den här frågan över tid. Och då är det som medlemskap som täcks upp men också nu när jag jobbar på ett ungdomsförbund. Så här, hur måste vi organisera oss för att möta de samhällsutmaningar som kommer i och med en stor digitaliserad era. Så dagen som är upplagd är precis att vi kommer ha en dragning här och sen så har vi lite olika open space-övningar, diskussionsövningar där ni är med och bidra. Går upp något så kan ni skriva ner det i era liksom, anteckningar som ni har. Och sen så tar vi dagen fram till ungefär 12 och kör vi tillsammans här. Det är lite det jag tänkte ska lyfta upp här. Och vill du säga något om det här? Lite praktisk info bara, så toaletter finns där innanför. Man behöver blippa sitt kort eller trycka på den här knappen och komma in till toaletterna. Och fika finns här, kaffe finns här, det får ni gärna ta. Det kostar inget, men mackor och annat kan ni köpa i kaféet. Och en person som var väldigt spännande i vårt seminarium, den här korta morgonforumet var Kristina Alexandersson. Så därför har vi bjudit in dig för att få lite mer utrymme och utveckla det som du var och berörde, vilka frågor vi borde snacka om helt enkelt. Ja. Så att nu ska du få en halvtimme på dig att på att göra det mer komplicerat. Att komplicera frågan exakt. Samhällskontraktet online och om medborgerliga rättigheter på nätet. Ja, precis. Välkommen, eller det är jag som är välkommen hit. Det här är ditt ställe kan man säga. Ja. Så varsågod. Jag får låna micken. Jag känner att jag hörs nog inte i den där andra. Det kändes så. Fast jag tror att jag hörs ändå. Välkommen till oss på IIS eller på Internetstiftelsen och vår nya mötesplats som heter GoToTio. Det är för vi är svenska. Och tanken här är att man ska kunna komma hit om man vill utveckla sin idé eller om man vill hänga eller om man vill träffa andra som har idéer och man vill bygga det vidare. Och vi har också då möjlighet för sådana här tillfällen där vi har seminarier av olika slag. Och det är helt kostnadsfritt att vara här. Så att det är liksom en fritidsgård för vuxna kan man säga. För de som gillar internet.
För det är det, den enda grejen man behöver vara överens med oss om. Det är att man gillar internet. För det gör vi. Det var kort om var vi är någonstans. Ska jag vara ännu närmare? Det är tur att du är här och är så här super... Jag tycker att jag pratar högt ändå. Jag heter Kristina Alexandersson. Jag jobbar på Internetstiftelsen. Jag är från början lärare, så jag är inte tekniker. Och all teknik som jag kommer att prata om tänker jag att ni förstår, för att jag förstår. Det är inte alls säkert, för man kan bli väldigt, väldigt nördig när man jobbar på Internetstiftelsen. Så var inte rädda att säga att jag fattar inte ett jävla jota utav vad du pratar om. Jag tror att jag är så här född pedagog, men jag har förstått att det inte alltid är så. Den här morgonseminariet som vi hade om, eller som inte jag var inbjuden som talare, om unga ledare online, där skulle jag bara berätta lite om internet. Och jag tänkte börja även där, den här gången, med att prata lite om internet. För att någonstans är det så att när civilsamhället, och då tänker jag mig, och nu måste man förstå att jag är inte någon som kommer från civilsamhället. Jag har mitt engagemang, det har fötts på nätet. Jag är drivande i en organisation som är helt nät och liksom drivande med Creative Commons. Så för mitt civilengagemang, det kommer från nätet. Men jag sitter också i styrelsen för en simförening. Och då tänker jag att det är kanske den enda liknelsen. Så i slutet av min presentation, om jag inte har pratat för länge, så ska jag ge några såna här konkreta exempel på de spänningar som finns när den digitala världen ska försöka bli så som den analoga världen var. Och tvärtom. Utifrån mitt perspektiv. Ja, jag kallade min presentation i samhällskontraktet online, finns det medborgerliga rättigheter på nätet? Och egentligen så, det där svaret på den där frågan är ju jätteenkel. Det finns det nog inte. Därför att nätet är inte byggt för medborgerliga rättigheter. För att förstå det så måste vi kanske prata om vad internet är. Det är självklart att vi är kopplade tillgänglig. Jag har med mig nät och jag sover med min telefon. Det är liksom, jag har en väldigt nära relation med mitt internet. Och jag har också lyckats att jobba på en arbetsplats där våra förutsättningar är att här älskar vi internet. Vi tror på internets möjligheter. Men vad är det här egentligen? När jag brukar fråga lärare eller elever så arbetar internet där. Alla använder internet. Är det någon som inte använder internet? Inte här. Alla använder internet. Men vad är det då? Är det någon här som ska säga, oh, jag vet. Jag vet precis hur det fungerar. Jag vet var det uppstod. Jag vet varför det uppstod. Jag vet vad poängen är. Jag vet vad de ville uppnå med det där internet. Och då vågar inte ni säga, ja, jag vet. Därför att då tänker jag såhär, om rätta mig. Nej, du har fel. Det är något jag gör. Det är något som är fantastiskt. Jag måste bara få vara liksom, här är min favorithistoria just nu. Det är fullt som idé för en amerikansk psykolog som liksom inte ens är teknik på idén med internet. Och hans idé är att de ska bygga liksom, ett interaktiskt nätverk. Jag menar inte ens ett nätverk mellan alla människor på jorden, utan det är interaktiskt. För man vill prata med det är inte andra människor, utan det är utomjordingar. Det är Arpanet, som är universitetet under Snäppal, mellan amerikanska universitet, och sen bygger ut det första universitet som man pratar utanför USA här i Norge. Och det går där. Sådär. Men det är inte på Indien-museum. Det finns en vaccin utav, eller en vaccin utav internet. Men den är också sann, fast det finns andra sanna berättelser, precis som verkligheten är grå. Internet, egentligen så är det ju liksom något väldigt rudimentalt. Det är ett datornätverk
som bygger på ett gemensamt protokoll. Det vill säga det man har byggt, det är, jag brukar säga, eftersom jag är litteraturvetare så tänker jag alla vet någonting om Babels torn. Det man byggde var Babels torn. Det vill säga möjligheten för alla människor eller alla maskiner att kunna prata med varandra på ett gemensamt språk. Och det här gemensamma protokollet som är grundläggande för nätet eller internet som sådan, det kallas TCP/IP. Och jag har till och med fuskat här, så TCP betyder Transmission Control Protocol och IP är själva adressen. Och det som är så smart i det här nätverket, det är att det hanterar data. Och det är det som är tanken också. Alltså att man ska hantera och skicka data mellan olika maskiner och de ska kunna läsa och förstå den data. Och det man gör i det här protokollet, det är att man delar upp datan i mindre delar. Så att de blir liksom, man delar upp det och så skickar man det den snabbaste vägen mellan olika, i ett nätverk mellan olika knutpunkter. Och så kommer det plockas ihop av en maskin och så får vi det som information i vår data. Så det är byggt för data och data. Och det man har är ett gemensamt protokoll. Och all den här datan, den hade från början lika rättigheter. Det vill säga att all data skulle behandlas precis likadant. Ingen skillnad på någon data. Allting skulle kunna skickas var som helst oavsett vilken sorts data det var vi skickade. Den delades upp i mindre enheter och så fick den gå den snabbaste vägen och sen kom den till mottagaren. Och så liksom plockade mottagarens dator ihop det tills att det blev en färdig bild eller en e-post. Så när ni skickar en e-post så delar protokollet upp i mindre delar. Och sen så när, innan ni kan läsa det så plockas det ihop till liksom en enhet. Det visste ni kanske redan. Men så funkar det. Man ska göra någon sorts bild av det. Och all data hade samma rättigheter. Men i diskussionen kring nätneutralitet så vet vi att det kostar olika, eller olika data är olika stor och det kostar olika mycket att skicka olika data. Och det gör att det kommer att påverka hur mycket data man kan skicka. Och därför så behandlar man inte längre data lika. Det är därför det är det som är hela nätneutralitetsdiskussionen, det vill säga att data inte, om man tittar streamar från YouTube så kan det gå långsammare i mobiltelefonen därför att datanätet eller 3G-nätet tillåter inte det. Så det och tanken var från början att all data skulle behandlas lika, men den gör inte det på samma sätt längre eftersom nätoperatörerna får inte betalt för all data tycker jag. Men det är också en annan diskussion, det har ingenting med medborgerliga rättigheter att göra. Jag har inte nämnt några människor här, jag har bara pratat om data. Och hela idén var ju att det här nätet skulle vara fritt och öppet. Det är det som är det spännande och det stora och det märkliga med internet, det är ju att det bygger på idén att vem som helst ska kunna koppla upp sig och vem som helst ska kunna vara delaktig på det här nätet. Det är liksom inte urskiljande på det sättet, utan har du bara en webbserver eller en server så kan du koppla upp dig och du kan uppnå det här intergalaktiska nätet, eller förlåt, det är inte intergalaktiskt. Detta världsomspännande nätverk för kommunikation, för det är det vi använder. Men att det är fritt betyder inte att det är gratis. För det är det ju inte. Det vet ju ni redan. Men kostnaden för att koppla upp sig har ju blivit lägre och lägre, så vi upplever ju inte det som ens en kostnad längre, för vi har ett mobilabonnemang och vi har en fiberuppkoppling, men det finns en kostnad med det. Och den kostnaden den har sjunkit och vi upplever heller inte att den är speciellt stor, så där kan vi säga att alla har någon sorts tillgång till det här nätet. Det som är intressant i förhållande till den här diskussionen som ni ska ha eller som vi ska ha här under förmiddagen, det tycker jag är snarare vilka värden var det då som byggde det här nätet? Vad var liksom grundvärdena? Vad för någonting som man väldigt sällan pratar om i förhållande till teknik, det är ju ifall man kan ju tro att den är värderingsfri. Men det är den ju inte, därför att den görs av människor och med att människorna kommer i vissa värden. Så naturligtvis. Jag kan egentligen inte säga någonting om vilka värden som byggde nätet eller vilka värden man hade. Det man kan fråga sig, det var om det var demokrati som var ursprungsidén. Det vill säga någon tanke om folkstyre och att alla skulle kunna påverka och alla skulle kunna göra skillnad.
i en beskrivning av nätet, när man pratar om liksom folkrörelser och öppna torget och möjligheten att mötas, så finns det de som säger att ja, den öppna webben funkar så. Det vill säga den där webben som vi alla har tillgång till. Och som vi alla har möjlighet att köpa domänen, du har byggt möjligheten att köpa en webbserver eller ställa in en garderob eller ja, och sen så koppla upp oss och bygga en webbsida och så har vi tillgång och möjligheten att vara tillgänglig på nätet. Och det skulle man kunna säga att det kanske är det öppna, det liknar det öppna torget eller det torget som vi haft i den analoga världen. Men jag skulle säga att nej, så är det inte alls. Det finns inget öppet torg på nätet. För till, precis som vi innan vi fick någon sorts allmän folkröst, så bygger all närvaro på nätet på att du har resurser. Det vill säga dels att du måste kunna en hel del. Du måste kunna hantera en webbserver. Det kan man säkert ta reda på YouTube, det är jag helt övertygad om. Men jag skulle säga att snarare är så internet lite som Wikipedia. Det vill säga, och då tänker jag att ni vet alla vad Wikipedia är, att det är en öppen encyklopedi där man vill samla all världens kunskap, säger de. Jag skulle säga att de vill samla all världens information. Det är en jätteskillnad på information och kunskap. För information är någonting som vi alla kan ta del av. Kunskap är något vi måste internalisera och göra till vårat. De kan inte samla vår kunskap, de kan samla vår information eller vår data. Och många beskriver Wikipedia som en plats där vem som helst kan delta och liksom bidra med information. Och många gånger får Wikipedia kritik för att vem som helst kan delta. Det är ju den största styrkan, och det är också den största styrkan med internet. Vem som helst kan bidra, vem som helst kan lägga upp information på nätet. Vem som helst har rätt att starta en webbserver eller en server och vara delaktig på nätet. Men det är inte vem som helst som deltar. Förutsättningarna för att delta i ett community som Wikipedia bygger på att vi har kunskap. Dels inte, vi behöver kanske inte ha kunskap, expertkunskap om, inom ett visst ämnesområde, men vi måste förstå hur communityt fungerar. Och vi måste förstå hur redigeringarna fungerar och vad man får redigera och inte får redigera. Vad som är den gemensamma common knowledge. Vad är den gemensamma information som vi ska bevara till eftervärlden? Det måste vi också vara överens om, för det bygger hela communityt på. Jag måste kunna argumentera för min sak. Och det som Wikipedia är, det är ju snarare en webbsida eller en tjänst som bygger på att den som har mest kunskap är den som bestämmer. Det vill säga, det är inte alls en demokrati eller en plats där vem som helst kan bidra. Men vem som helst bidrar inte, därför förutsättningarna eller tröskeln är bra mycket högre än så. Allt deltagande på Wikipedia har en kostnad i form av att du måste först förstå community, du måste förstå hur tjänsten fungerar, du måste kunna argumentera för din sak, och det måste du kunna göra och vederlägga med källor. Och du måste förstå, och då är Wikipedia väldigt spännande, utan att jag ska ägna mycket tid åt det, men det som är intressant med Wikipedia, det är ju att de vill gärna ge en bild av att men det finns fem regler, och den femte regeln funkar inte någon av de andra reglerna, så kan du bryta mot alla de andra. Och de ger då en bild av att de är snarare en anarki än en liksom kunskapshierarki. Men det är kunskap och kunskap om hur tjänsten fungerar som styr. På internet har också deltagande ett pris. Vi har uppkoppling, man kräver en egen webbserver, och egentligen så skulle jag vilja att någon stod upp och sa, precis som Heidenstam sa i diskussionen kring medborgarrättsrörelse eller rätten till att få rösta. Han sa, det är skam och fläck på Sveriges baner att medborgarrätt heter pengar, men på nätet är det så. Och ni kan tycka att ja, men så är det inte, jag har faktiskt mitt internet i min mobiltelefon. Ja visst har ni det, men hur mycket kan ni liksom egentligen påverka det som finns där? Allt annat deltagande som inte bygger på att du har en egen webbserver, en egen kunskap om att bygga en egen webbsida, det bygger på att du deltar på andras villkor. Oavsett om du valt att jobba med ett webbhotell eller
en annan tjänst så bygger det på att du deltar på nätet på andras villkor. Det finns en massa avtal som vi bara slentrianmässigt har klickat i och sagt, jag har läst avtalet och godkänner det. Och det internet som för 10 år sedan byggde mycket på en mer öppen webb, det vill säga där vi faktiskt hade våra egna bloggar eller våra egna tjänster, idag är det helt plattformsberoende. Det vill säga att det vi gör på webben eller på nätet, det är kopplat till olika plattformar. Vi är på Google, vi är på Facebook, vi är på i Apples enheter. Apple är ju spännande tycker jag, för det är ingen som pratar om dem som en jätteaktör som äger och formar vårt nät. Det vill säga det är inte bara plattformar som är på webben, utan det är också enheterna och hur de är konstruerade som påverkar hur vi agerar och förutsättningarna för hur vi tar del av nätet. Och då är ju frågan, tycker jag, intressant om det finns några mänskliga rättigheter på nätet. Och vilka förutsättningar mänskliga rättigheter har för att finnas på nätet. Nätet är ju inte byggt med förutsättningarna eller idén om att det är mänskliga rättigheter som är i fokus. De värden som finns är att man vill dela information fritt. All sorts information. All data är var likvärdig. Man gjorde ingen skillnad. Det skulle man kunna säga mänskliga rättigheter, men det är datans rättigheter snarare än mänskliga rättigheter. Men sen kan vi diskutera vad det är någon större skillnad. Medborgerliga fri- och rättigheter online. Ja, alla civilorganisationer som använder andra plattformar eller som använder en tredjepartstjänst för att regga sig på nätet, de har ju kopplingar till avtal. Jag tänkte bara titta på ett avtal, jag tänkte bara prata om Facebook, och det är inte på något sätt så att jag har en horn i sidan mot Facebook, men jag tror att de flesta har en Facebook-sida. Jag tror att de flesta kommunicerar med sina medlemmar eller försöker broadcasta sig själva via den tjänsten. Jag vet inte hur noga ni har läst Facebooks avtal. Men jag vet att det är ingen som har läst. Jag har läst det. Det är jätteroligt att läsa. Jag tycker ni ska läsa det faktiskt. Det är jättespännande. Det är ett ganska spännande avtal på många sätt. Det pågår alltid en diskussion kring Facebooks avtal och vad det innebär för någonting. Krasst så innebär det att all information som du delar på Facebook tillhör också Facebook, och som Facebook egentligen får dela med tredjepartsaktörer som du vet ingenting om vilka de är. Och ifall du avslutar ditt konto så kommer de fortfarande kunna ha tillgång till den datan som du har delat från dig och använda i förhållande till tredjepartsvillkor. Och de samkör också alla sina tjänster med varandra för att kunna liksom säkerställa att din upplevelse är så bra som möjligt. För det är viktigt att komma ihåg, syftet är bara för dig. Man gör tjänsten bara för att du ska ha en så bra upplevelse som möjligt. Avtalet säger alltså att du har rätten till det som du gör där, men du delar det också med oss. Det vill säga att det är en plattform där mötet med sina medlemmar eller med sina kompisar hela tiden övervakas utav Facebook och som används sen för Facebooks syfte. Naturligtvis så är det inte bara avtalet som påverkar vår upplevelse eller våra rättigheter på nätet eller vad vi kan göra och inte göra. Det är också algoritmen, det vill säga hur information organiseras på de här plattformarna. Facebook har en algoritm, det har de allihopa, Instagram har det också, Google har också en algoritm. Och det här är ju en stor diskussion kring när man pratar om filterbubblor och att man inte kommer att se andras perspektiv och sådär. Algoritmen i sig påverkar både vad du ser och hur du når till dem du vill nå. Det vet ju du väldigt lite om, därför att den är helt otransparent. Den är dold för oss därför att det är Facebooks affärshemlighet. Vi kan tro att bara för att 270 000 människor har gillat en sida, att jag också når 270 000 människor. Det gör jag inte per default. Tanken är inte det.
Och för att algoritmen, den beror dels på ditt agerande, det vill säga vad du gillar, vad du inte gillar och hur du liksom agerar. Vad andra delar till dig. Men den beror också på vad du klickar på och inte klickar på. Du får mer av det du klickar på, du får mer av det du gillar. Du får också, algoritmen är så smart så att den kan läsa av i webbläsaren vad du scrollar på och ifall du stannar. Och ifall du byter webbfönster eller inte, det vill säga när jag stannar och tittar på en film så läser algoritmen av den. Algoritmen läser också av om jag tänker mig att jag ska skriva någonting i den här pratbubblan, what's on your mind. Men ångra mig, så läser den också av det. Och vad du delar. Och vad du delar som andra gillar. För om du delar saker som andra gillar så kommer det att uppskattas och det kommer Facebook också ta om. Jag brukar använda mig själv som exempel därför att det är så himla tacksamt. Jag har en Facebook-crowd. Jag vet inte om jag ska kalla det vänner, ska jag kanske kalla det om jag ännu pratar Facebook-språk. Men jag har en crowd som verkligen tycker om mig när jag gör såna här saker. För de tycker liksom att jag är en schysst person som står här och säger kloka saker eller helt puckade saker. Eller kanske liksom. Så när jag delar sånt här, som jag pratar här för massor med människor och jag är supernervös, då kan jag få hur många gillande som helst. Verkligen. Och jag får ett superstöd av min crowd. Och de är verkligen så, gud, det blir bra Kristina, det kommer gå jättebra. Och jag skulle kunna dela den här bilden och så skulle jag få, jag skulle verkligen få väldigt mycket positiv feedback från min crowd. Man ska också vara medveten om att alla bilder som jag har i min presentation är mina bilder. Jag delar också mina bilder på Facebook. Men då har jag ingen crowd alls. Helt plötsligt får jag inga gillanden. Det är ingen som gillar mina bilder när de kommer som bara en bild. Det är bara när de kommer i ett sammanhang där jag gör någonting med mitt jobb. Så min crowd är väldigt kopplad till mitt arbete. När jag pratar om internet i skolan eller när jag pratar om internet som sådant. Så jag kan verkligen se att Facebook gör skillnad. Och då tänker ni så här, ja, men jo, men de gör skillnad därför att de vet, de är väldigt tydliga med att, och det tror jag också på vad det är, hur jag delar innehållet. När jag delar en bild så får den ett större värde i algoritmen än när jag delar en länk. För det vill Facebook vill att mina eller att vi som besöker deras tjänst ska bli kvar där. Så att Facebook bestämmer också vad vi ska dela genom att tala om ifall det uppskattas eller inte. Genom att synliggöra det för dem som vi kallar våra vänner och inte kallar våra vänner. Och det gör ju att i förhållande till våra medborgare rättigheter på en sån plattform så beror de helt på Facebooks syfte, på Facebooks cookies. Och då kan man fråga sig, är vi verkligen fria där? Jag skulle säga nej, det är klart att vi inte är. Och vi har inte heller någonting som vi skulle kunna kalla mötesfrihet på sådana plattformar. Därför att våra möten, de beror helt och hållet på förutsättningarna för plattformen. Och det gör ju det komplext och svårt. Det har heller ingen integritet. Alltså det vill säga allt vi gör är ju övervakat och synligt och tillgängligt. Och då kan man fråga sig, de som ni har på era Facebookgrupper eller som min simförening har på sin fanpage eller som jag har på min Creative Commons page, är det några som egentligen är mina vänner? Nej, man tveksam, det är ju snarare data i Facebooks liksom tjänst. Vilket är ert community och var bygger ni det någonstans och hur håller ni kontakt med det? Det är det som är centrala frågor i förhållande till hur man använder de här digitala tjänsterna. Och jag förstår att Facebook är tillgängligt och det är fantastiskt, det håller jag verkligen med om. Men man behöver bygga andra kanaler också för att säkerställa att man faktiskt kan prata med sina medlemmar eller sin crowd utanför det. Annars kan det bli svårt. Analogt så har vi någon sorts mötesfrihet och vi känner till den. Vi vet förutsättningarna, därför vi lever i ett demokratiskt samhälle. Vi lever i ett samhälle där vi kan påverka reglerna. Reglerna är på något sätt givna. Vi vet att om jag vill ha en demonstration på Sergels torg så måste jag söka demonstrationstillstånd. Jag kommer att få det, jag behöver lämna in i viss tid. Och, alltså massor med sådana saker. Det är samma sak när vi har möten i den analoga världen eller i våra ideella föreningar. Har vi en mötesplats? Ja, vi vet förutsättningar och vi vet att vi har mötesfrihet.
Och vi kan påverka det genom det demokratiska samhället. Genom att vi kan, vi går till val med jämna mellanrum, vi kan ändra, vi kan gå in själva i politiska systemet och påverka. Det är ju inte riktigt samma sak när det kommer till de digitala mötena. Hur mycket vi än protesterar mot Facebooks algoritm eller Instagrams algoritm så ändras inte det. Och det som internet har blivit, från att varit en samhälle, och fortfarande är, internet är ju en fantastisk plats där vem som helst fortfarande kan koppla upp sig och vem som helst kan fortfarande bidra med innehåll. Och vi har ett distribuerat nätverk som inte är beroende av att någon stat bestämmer över. Och det är ju i sig helt fantastiskt. Men på plattformarnas internet så är det företagen som är de som bestämmer förutsättningarna. Internet eller möten på internet skulle kunna vara som möten på torget i Bollnäs. Då tänker ni, vad fan pratar hon om nu? Vad har det med saker på Bollnäs? Är det något jag inte vet? Bollnäs sålde sitt stora torg. Eller jag vet inte vad torget heter, jag har inte skrivit upp i mina fusknot. Men de sålde sitt torg i början av 2000-talet till ett danskt företag, för de skulle bygga en galleria där. Och det är ju samma sak med gallerian som med Bollnästorget, det vill säga den som bestämmer vad som får hända i gallerian och inte hända, ifall vi får demonstrationer i gallerian eller inte, det blir ett privat företag. Historien med Bollnästorget, det var att det blir inget, de la ner hela torget det finns en fantastisk dokumentär på P1. Jag verkligen rekommenderar Torget i salu, tror jag det heter. Mötesplatserna på nätet, eller de tillgängliga mötesplatserna för oss vanliga användare, de är privatägda. De är inte våra gemensamma. Och det är avtalen som är de som bestämmer hur vi får mötas och inte mötas. Och i sig så kanske det inte är ett problem. Det kanske inte är ett problem. Vi kanske inte ens ska behöva problematisera det. Det är väl inget problem. Fan, jag kan ju hänga med mina kompisar och jag kan ju pinga dem varje gång jag vill att de ska titta på mina bilder eller vad det nu är för någonting. Så troligen är det egentligen inget problem. Utom när det kommer till sons dalkullor. Vi blir helt plötsligt väldigt upprörda över att Facebooks algoritm säger att de här är alldeles för nakna. De får inte synas. Men då kan man använda det som en kommersiell fördel och göra reklam för sina utställningar och säga vi censurerar det. Det gjorde fotografer. Skitsmart kommunikation. Asmart. Så de utnyttjar ju själva verktyget. Och det är väl det handlar om. Det handlar om att förstå verktyget och kunna utnyttja förutsättningarna. Eller när man väljer att ta bort en bild som den här, då har jag väldigt låg upplösning. På den här flickan som har blivit bränd av napalm i Vietnam. Den bilden censurerades. Den censurerades inte av tekniken. Det var inte så att algoritmen tog bort den. Utan det var faktiskt en människa på Facebook som tog bort den. Därför att den var stötande i förhållande till Facebooks avtal. Det är för naket. Och då är det ju ännu mer spännande när ett privat företag helt plötsligt bestämmer vad som är tillåtet och inte tillåtet. Och de som sitter och bestämmer inte ens har kulturarvet med sig. För då är frågan, vad blir det då? Men det är en annan. Ja, vems ärenden går egentligen Facebook? Är en fråga som man behöver ta ställning till i de här plattformarna. Och vem får marknadsföra sina idéer där? Och till vilken kostnad? Jag tänkte att jag skulle visa på dilemman. Nu ska vi se om jag kan hitta. Nu ska vi se om jag kan komma tillbaka. Jag var någonstans, förlåt. Jag ska prata... det där har jag redan pratat om. 2011. Jag fotograferar inte bara mig själv. Jo, det gör jag. Jag fotograferar bara mig själv, förlåt. Jag fotograferar bara mig själv. Men 2011 gjorde jag det i form av att leka med leksaker. Så jag gjorde ett 365-projekt. Och det här är en bildserie som på något sätt kan
sammanfatta hela den serien utan att jag behöver gå in på några detaljer. Runt det så helt plötsligt så blev jag ett mem. Eller det blev väldigt populärt. Jag vet inte varför det blev så populärt. Det blev kanske för att de inte föreställde mig. De här bilderna, då valde jag, precis som många andra fotografer, eller många andra, valde jag att skapa en Facebook-sida för mig själv. Och jag lyckades få, eller jag har 2700 följare på den. Jätteintressant att jag har 2700 följare för det här fotografiet. Som varje gång jag delar en bild, och det gör jag nu varje dag, så är det ungefär 7 personer som gillar den. Vilket genomslag har jag då? Spelar det någon roll, den där siffran 2700? Tveksamt, va? Och vad beror det på? Ja, men det beror ju på att massor med saker, men det beror också på att jag inte har underhållit algoritmen under all den här tiden. För det måste man också göra. Så när man väl har en crowd, då måste man fortsätta att jobba med den. Därför att annars kommer algoritmen tänka att men det här är nu, hon är inte intresserad, de här är inte intresserade av att underhålla sin crowd. Och då måste jag betala för att få tillgång, mer tillgång till den. Jag får inte tillgång till hela utan att betala mer. Jag har också en webbsida såklart. Den är ungefär lika populär som den andra sidan. Det vill säga att jobba med en plattform eller bygga upp en crowd på nätet kräver också att man hela tiden fortsätter underhålla den. För annars kommer algoritmen göra att den bara crowden eller verksamheten eller vad ni nu har för någonting kommer bara att liksom komma längre och längre ner i lyckan. Sen är svårigheten att när man väl har bestämt sig för att jag har ju en stor crowd, jag har 2700 personer eller vad det nu är för någonting. Jag vill inte göra det här själv längre. Jag vill jobba tillsammans med någon annan. Och det är ju internet fantastiskt för. Alltså om ni inte har sett leksaksfotografi förut så ska jag säga att det finns en hel bunt med knäppa människor som älskar att ligga på marken och fotografera leksaker. Och via internet så kan ni ju träffa varandra. Vi har liksom en möjlighet att ha möjlighet att träffa andra. Eftersom algoritmerna identifierar att mina bilder föreslår leksaker, så kommer jag ju få fler leksaker i förslag på mina bildtjänster. Så att helt plötsligt så hittar jag en hel crowd. Och då vill vi samordna oss, för att då tror vi att vi kan göra mer genomslag. Och då är problemet att mina 2700 följare, de kan inte jag flytta över till den nya plattformen som jag har tillsammans med mina kompisar. Där vi skriver om leksaksfotografi. Så att svårigheten är att de är inlåsta dessutom och nedgrävda i en gyttja, i en algoritm som jag inte längre styr om. Så det här är oerhört komplext och väldigt svårt att ha en levande verksamhet kring. Nu är det här ingen verksamhet, det här är min hobby. Nu ska vi se. Och sen ska man också vara medveten om, vill man synas så måste man också jobba med algoritmen, men man måste också försöka hitta de här influencers, det vill säga de som på något sätt har betydelse för vad som får synas. Det kan vara YouTubers, det kan vara Facebook-användare, det kan vara kändisar. De hjälper en att bli känd, eller hjälper en att synas i de här medierna. Mitt andra exempel på dilemman, det är Creative Commons. Jag är projektledare för Creative Commons Sverige. Creative Commons är licenser på nätet, eller licenser som funkar även i den analoga världen för upphovsrättsskyddat material. Man kan, när man skapar saker, låta andra få använda det utan att de behöver fråga en om lov. Och då kan man använda en Creative Commons-licens. Det här är en rörelse som uppstod i USA, men i Sverige så har det var en väldigt liten grupp som i Göteborg som startade själva Creative Commons Sverige, och det är vårt syfte är framförallt att översätta licenserna till svenska. Och vi har en ganska stor community på nätet, i alla fall om man tittar på våra Facebook-flöden och hur många som gillar oss och gillar det vi gör. Men vi har extremt svårt
att överföra det till den analoga världen. Det vill säga att få fler att vilja engagera sig i arbetet med att översätta licenserna. Det bygger fortfarande på att jag går fram och säger så här, hej, du, jag behöver någon som skulle kunna hjälpa mig. Kan du hjälpa mig? Det är inte så att när jag frågar så här i mitt Facebookflöde eller på min Facebooksida eller skickar ut via vår blogg vill hjälpa till, att det bara kommer en ström med människor som vill hjälpa till. Så funkar det inte. Vi är egentligen bara digitala. Vårt engagemang, vi har en viss engagemang, men det är extremt lite, bara digitalt. Den sista exemplet som jag ska lyfta, det är min simförening där jag sitter som styrelsemedlem. Simföreningen är ju verkligen, vi har funnits sedan 1946, så är det liksom en traditionell simförening. Vi heter Spårvägens simförening från det här vår webbsida. Deras problem, eller den här föreningens problem, och som jag tänker att många i civilsamhället har problem med, dels är det ju att få medlemmarna att förstå att de inte köper bara en tjänst. Det vill säga att det här är bara liksom en schysst simskola som jag kan gå och mina barn lär sig simma. Det är ett problem. Det andra problemet är digitalt. De har absolut ingen aning om hur de ska använda Facebook-plattformen för att skapa någon sorts intresse eller vibe kring det de håller på med. För att de har inte den kompetensen. Det enda de tänker är att det är en marknadsföringsplats. Det är en marknadsföringsplats för den verksamhet som de har analogt. Och det här är också en svaghet. Därför att en verksamhet som den här som är verkligen kopplad till att du behöver vatten, du kan liksom inte göra den på nätet. Hur gärna du än vill. Den kan ju fortfarande skapa otroligt mycket samvaro kring att vi skulle kunna prata om simning. Det lyckas vi inte med. För att sammanfatta. Digitala mötesplatser, så som vi möter dem, de är inte skapade för oss egentligen. De är skapade för dem. Tack. Nu har ni säkert massor med frågor. Hoppas det. Hallå. Jag tror att du är på ettan, tvåan. Ja. Hallå. Ja. Jag tror det. Lite hörs du. Ni hör mig? Ja. Ska vi ta en direkt fråga här med kopplat till universitet lite? Om du har en fråga, då ska du få den här. Waps. Varsågod. Ramon Jansson, studieförbundet för skolan. Du har ju Facebook och Works som är gratis för ideella organisationer. Och som, ja, det sägs så. Då blir min fråga idag, vad är haken med Workplace? Men alltså, haken är alltid samma sak. Det är ju det här. Det skapas ju data och det du gör ju i Workplace, det är ju att du genererar data. Och utifrån den datan så kan man säga någonting om er förening, vilka ni är, vad ni är intresserade av. Och på så sätt så kan man skapa mer relevanta annonser och få dig att känna att den här upplevelsen är ännu bättre ur ett kommersiellt sammanhang. Ja, den lanserades ju som ett alternativ till andra former av intranät i föreningskommunikation. Och just lockelsen är stor när man får höra att det är gratis. Det är klart att det är. Mm. Och det är ju ingenting som man ska... Alltså samarbetsplattformar kring icke-komplicerade frågor. Varför ska man tacka nej till gratis? Alltså, om det inte är så att ni behöver integritet eller någonting ni vill liksom jobba med, ja, jag vet inte vad jag ska ta för exempel, de ord som kommer på huvudet är terrorism och barnporr, då kanske inte det är rätt ställe, men annars så kan jag inte se vad det skulle egentligen vara. Men det var inte mycket fråga. Hej, jag heter Jenny Kowalewski och kommer från Companion Sverige. Vi jobbar med kooperativ utveckling och jag undrar, det här med de här plattformarna som styrs av företag, ser ni trender i att man vill hitta andra vägar att ha de här plattformarna som kooperativt ägda plattformar? Det har ju varit väldigt spännande. Nu är det min senaste slutsats om nätet. Jag älskar internet och jag älskar Facebook på jättemånga sätt. Det är ju ganska stort marknadsmisslyckande. Alltså internet som sådant, jag vet inte hur mycket nationalekonomi jag har läst, men jag har läst ganska mycket.
det är också ett stort intresse. Det tycks vara så att det blir naturliga monopol. Det blir en plattform där vi hänger allihopa för att umgås med våra vänner. Ja. Det verkar finnas en tjänst som vi söker efter information i kallat Google. Det tycks bli naturliga monopol. Det tycks landa i några få jättar. Och då blir det väldigt komplicerat för det. Och frågan är också, hur konkurrerar man med gratis? Ja, jag tänker att den här delande ekonomin växer ju mer och mer. Och i och med den så blir man också kanske mer och mer medveten om att då behövs oftast en digital plattform för att möjliggöra det. Men du kan inte säga direkt att du ser... Alltså delande ekonomin, det är den de lever på. Det är det du bygger på. Du är hårdvaluta. Din data, den data som du delar, i vilken form den är, om det är bilder, metadata, det är det som är själva intäkten. De bygger på delande ekonomi, eller delande information. Vi kanske pratar olika saker. Jag tror att vi gör det. Jag förstår det. Tror du att du pratar om Uber och Airbnb och sådana? Men de är ju också stora produkter, liksom stora företag. Och det är samma sak, de lever också på stor del data. Hej, Karin heter jag från Sveriges Testmissioner. Men jag tänker att, det kanske är naivt, men jag tänker att om det bara är data, då är det ju vi människor som fyller datan på något sätt. Och det är inte så konstigt om företag är där först, för de är snabba och tjänar pengar. Men jag tror också att det skulle ju finnas jättestora möjligheter för oss att skapa rum som är demokratiska. Så det handlar om vad vi fyller det med, tänker jag. Absolut. Men det som är spännande här, tycker jag verkligen det är spännande, det är ju att på nätet så har ju företagen mer rättigheter än vad individerna har. Nu vill man ändra på det i lagstiftningen med nya, jag kommer inte ens ihåg förkortningen här, när PUL ersätts nästa år. GDPR. Ja, precis. GDPR. Men fortfarande är det en lång väg kvar och det beror ju på att nätet är nytt. Så vi befinner oss i massor med barnsjukdomar. Vi befinner oss i en tid av omvandling där massor med saker kommer ställas på sin ända. Det är jättespännande, men det är också det som gör det svårt. För det som vi kände, det är inte längre samma sak. Det som var mänskliga rättigheter, vi behöver omförhandla det helt enkelt. Jag tänkte lite grann så här, för många av de som är representerade här har en plattform digitalt på Facebook exempelvis när ni kommunicerar med medlemmar, aktivister och så, upp med en hand. Det är nästan allihopa. Och då är så här, frågan, har vi, för jag funderar på just det här med att eftersom det knappt finns någon digital plattform och vi finns på Facebook, de flesta av oss, och där når vi också 5 miljoner svenskar som har konton. Så här, skulle vi kunna vara, ska vi vara utan dem? Eller hur ska vi komma in och sätta vår demokratiska agenda i Facebookgrupper och annat? Liksom? Hur förhåller vi oss till den världen? Vi är beroende av det här nu. Ja, men absolut. Jag tror att man måste bygga det som många här i publiken är inne på. Man måste bygga andra kommunikationsvägar också. Mm. Man kan inte bara lita på en amerikansk plattform, utan vi måste också bygga andra vägar för att prata med våra medlemmar eller de som är aktiva. Här kan det vara e-postlistor, en egen webbsida, andra tjänster och sådär. Så jag tror att man måste liksom... Man måste se om sitt hus. Man kan inte, och tittar vi på de som alltså medieföretagen som, alltså algoritmen lurar oss ju till att göra det som Facebook vill många gånger. Och där gäller det att fundera på vad är det för något som är i vårt syfte. Ja, men vi vill kunna kommunicera med våra medlemmar, vi behöver göra det digitalt. Finns det andra vägar? Jag tänker också, hur många här är med, jag är här på Facebook? Den här gruppen som finns. Det är en jätteintressant grupp som startar med ett par tusen personer, ett par stycken, och sen går vidare och blir en förening nu som är 70 000 medlemmar. Och så läser man i stadgarna och då inser man så här, när man går från att vara en Facebookgrupp
och inser att sen, nu har vi vuxit upp oss mycket, vi behöver hitta en form. Då är det folkrörelseformen den hittar. De bildar en förening, man bildar stadgar och sen så kan man vara lite tvivlaktig kring hur man blir medlem där, man måste ansöka om det eller bidra med tillräckligt mycket engagemang. Men det här, hur sätter det sig i perspektiv till att nu lyfter ju folk ut då, engagemanget som finns då mycket i Facebookgruppen, den lyfts ju ut till då att bli en förening. Är det någonting vi kommer se mycket mer utav framöver, att folkrörelsen börjar på Facebook och slutar i en styrelse och föreningar? Ja, men alltså, det tror jag. Men sen tror inte jag att man ska underskatta det som brukar kallas lite ironiskt för slackivism. Det vill säga att man bara klickar gilla för att man tycker. Det ska man inte underskatta, för det gör ju att möjligheten att gå från det digitala rummet till en riktig förening och kunna påverka det utanförliggande samhället och det som faktiskt är sätter reglerna för även det digitala samhället. Det är oerhört viktigt att vi försöker liksom jacka ihop de här världarna. Vi har en fråga till, sen ska vi ha en paus innan vi hoppar vidare. Och den frågan var där. Hej, Lennart från SVR. När du pratar om plattformar, jag upplever att folk orkar inte vara inloggade mer än på ett ställe. Det är en kanal, man pallar inte att vara på flera ställen. Och det gör att då har till exempel Facebook vunnit den kampen. Och spelar ingen roll vad man gör för att försöka bryta det. Och det tror jag är nästan den mest intressanta frågan. Hur ska man få folk att orka vara någon annanstans än då på Facebook? För privatliv, affärsliv, allting går ihop. Men alla vill kommunicera på ett ställe. Så det är min fråga. Hur ska vi bryta det, tror jag? Det är en jättebra diskussionsfråga. Och vi har dragit över cirka 30 minuter. Därför så får inte du säga någon fler kommentar just nu. Men du kommer få väldigt stora möjligheter att diskutera. Alla ni sitter på massa frågor. Vi kommer att ha en liten sidodate. Frågorna som vi har att få börja ta steget från lyssna till vad gör. Vi kommer att ha en space-övning där också. Där ni ska få skriva ner. Vi har några frågor som inspiration. En annan fråga som till exempel den här. Ska vi röra runt och diskutera som är intresserade av samma sak. Sen kommer vi avsluta hela det här med en fishbowl. Där vi har Erika Brundin som är vice ordförande från Forum bland annat med oss. Som är representant från det unga gamla folkrörelse Sverige från Svenska kyrkan. Som säger hur ska vi ta det här vidare. Kommer vara med i det här fishbowl-samtalet. Där förväntas ni också kunna vara med och bidra. Så att, kom ihåg vad ni säger under dagen och vad vi behöver prata mer om. Igår så fick ni också ett mejl från Pernilla som sitter där. Och i det mejlet så finns det en länk till ett kollaborativt dokument. Där det finns schemat som vi uppdaterar lite efterhand. Men också frågeställningarna och där vi får skriva in anteckningar och frågeställningar inför det här. Open Space-seminariet som men framförallt som ni skriver på analog papper. Det här programmet finns också på den där bänken där, för de som inte har en digital enhet med sig så kan ni kolla på den där hur schemat ser ut idag. Nu tar vi 10 minuters paus, så kan ni köpa någonting om toa och så vidare. Sen så samlas vi tillbaka här och gör en liten speed dating. Vill du säga något mer? Tack så mycket. Ja.